Hej allihopa! Vi har gjort slime. 6 slimer. 7. Nej, men visste inte det. Ja, och vi har helt glitter i alla. Vänta. Så, Alltså, kolla, det är glitter. Ja, och så, jag har med mig Freja. Så vi börjar idag. Så vi börjar med de 2 slimerna. Ett blått och ett grönt. Okej. Det var så här innan, helt, fast jag bort med. Och det var helt blått på riktigt förut. Och så det är inte så stressigt. Mitt är ändå inte jättestressigt. Men nu tänkte jag hela raklödder i mitt. Ja, och jag ska testa poka min. Så den låter så här, den gröna då. Så då kör vi. Ja. Man får skaka den lite och sen Så den pokar bra. så tar vi på dock lite granna. Sen, Och vi har gjort slimer, eller så många slime för att det ösregnar ute och vi har inget att göra så att vi gjorde slime. okej, då kör vi. Det är typ bäst att Stativet skakar lite så att skakar lite. Fast man måste så här gegga in det lite. Sådär. Oj, ni ser alla slimer här. Där. Så. Och isen var precis ett fönster. Men de pokar ändå bra från början. Och sen lägger vi alla beskrivningar här under. Alla beskrivningar. Vi vill lägga alla recept. Alla recept. Här under videon. Och beskrivningar hur man gör det och så. Ja. Så att nu när jag har blandat in mitt Raklödder. Och vi har raklödder från Eldorado. Ja, så pokar det så här. Ja, det pokar ganska bra faktiskt. Knappt någon skillnad. Nej. Så Och där var det gröna då. då kör vi nästa slime. Så. Då är det ett lila. Och ett typ blandfärg. Det är regnbågs. Eller det är så här ljusa färger i. Mm. Och vi har ganska stora slimer. För att vi gillar Ja, men vi stora gjorde slimer. ganska många. Ja. Vi har gjort 8 slimer. Men vi har inte med alla. Så nu Testar vi poka detta. det pokar sjukt bra. Ja. Nästa då är Men jag pokar inte så snabbt. ska jag va. Så. Ja, de har pokat Sen de är ganska stretchiga de är. inte så. Oj, den här var jättestretchig nu. Och alltså den är inte stick eller något. Nej, alltså den kan vara det i början. Och de är helt vita från början liksom. Så att Nej, de är typ... ni bara, de typ- det kommer glitter i det. ja, så vi hällde i. Man kan ha karamellfärg eller någonting colorful. Food coloring eller något. Så då kör vi det här på något annat. 2 sista. Ja. En typ silvrig. Ja, den är silvrig. Och en typ lite blandad. Det är typ guldigt. Och sen är det typ Svart. brons och sen är det svart. Vänta. Då så pokar detta jättebra. Och de här är ganska... Eller alla är typ lika stretchiga. Men detta är ganska bra. Detta är Ja, nästan- detta var också ganska stretchigt. Vet du vad? Ja. Så vårt ja. Så detta hade vi ganska oj. Detta hade vi då ganska mycket glitter i. Ja, så att den blir lite hårdare än de andra. Mm. Fast de blir ändå inte hårda. Så vi tänker hälla i raklödder i det. Och det här är silvriga då. Så då häller vi i raklödder. Ja, ni hör. De pokar asbra. Allihopa. Och det här är alla vi skulle visa i denna videon. Nej, det var 2. Men vi kan köra för att det blev inte så himla lång. Nej, vi kan visa 2. Här är ett av dem. Som vi inte... Det här är det enda vi inte har helt glitter i det. Fast det har kommit lite glitter för att
vi har glitter på bordet här. Det är jättestretchigt. Det är fluffy slime. Ja. Och typ Men äcklig. detta är då lite speciellt för att det är butter slime också. Alla är lite Alla butter är slime. lite butter. För att detta är väldigt bra butter slime. Såklart kan du visa. Då tar vi ett Ja. stativ. Och det sträckkots ut väldigt mycket. Och sen nu när jag har hällt i raklödder kan ni få höra. Så. Det är någon som förstår. Och det här pokar är också jättebra. Ja, det är det. Ja, för det är fluffy slime. Och sen det sista slimet. Ja, ett testslime vi gjorde. Vi gjorde typ det först. Det gjorde vi först. Eller sist. Eller vi hällde glitter sist i det. För Ja. det är därför det inte är så glittrigt. För att vi tog slut på ett helt paket. Alltså- Alltså ett typ så här stort paket. Tror vi liksom på alla domar och domar Och och den här och den här. domar. Så ja. Så ja. Alltså den här pokar är ju skitbra här. Ja, men Giri! det var allt vi skulle visa i denna videon. Vi hörde blev- inte när denna pokade, tror jag. Jo. Men Men den blev videon inte så lång. Och så hej då. Glöm inte att prenumerera, likea, kommentera. Fast kommentera snällt. För att vi vill inte ha hat. Ja, och så skriv om ni vill att jag ska göra en till video med Freja. Eller vi kommer göra fler videos med Freja. Ja. Ja. Så, hej då! Hej då!